Hej och välkommen till programmet. Idag så ska du få träffa en väldigt speciell person som var mycket aktuellt för ett år sedan. Tidningarna skrev massor om Herr Gårman. Det blev sån kalabalik kring den här symbolen vid övergångsställena. Företaget som ligger bakom och grundaren är kristen, är ledd av den heliga ande och har så mycket att berätta. Du ska få möta Jan Lund. Här är nyheterna. Regeringen tackar efter påtryckningar från flera ledare inom kristenheten. Och nu har ju strösten här. Jan, för ungefär ett år sedan så blev ditt företag Prisma Teknik AB pang ut i alla tidningar och det var mycket prat om detta. Vad var det som hände egentligen? Det var ju att någon hade börjat på att göra lite reklam för vår hand. Ja, just det. Bara en väg till Gud genom Jesus. Ja. Och det var väl Aftonbladet egentligen, webb-tvn där, som drog igång det här. Och det var alltså då Herr Gårman, va? Visst är det det? Ja. Och ditt företag Prisma Teknik AB producerar de här? Vi har hållit på med det i 22 år. Ja. Och hur kom du på den här idén? Eller vad var det? Kan du ge lite bakgrund? För det var ju så mycket pratande. Jättekonstigt tror jag i andra länder som inte är, där det inte alls skulle vara så infekterat. Men här i Sverige så blev det en mediastorm ett tag. Jo, så är det. Och, jo, det är så att från början så hade jag tanken att den här handeln skulle ha den meningen. Sen blev det diskussioner med designen och så. Mm. Men faktiskt, min hustrus kusin gjorde designen utav den här handeln. Just med tanke på att det skulle ha den här meningen. Alltså just för de här övergångsställena. Ja. Ja. För jag minns ju den här handeln, det är ju från 70-talet. Det är ju Jesus är enda vägen och det är Jesusfolket och Jesusväckelsen. Precis. Det är ju, så det är ju en underbar kristen symbol. Och det är inget nytt, utan nej. Det är ju något som jag bara kände att det här vill vi använda. Ja, ja, just det. Ja. Men hade Aftonbladet rätt då? Eller hur Vad tänker du på? Ja, alltså, Aftonbladet kom ju med massa liksom, teorier och anklagelser kan man säga. Att du försöker dölja något budskap här. Och här försöker vi, liksom, jag läste någon som skrev, de försöker smitta ner hela svenska folket med religion. Och det var ju så mycket konstiga saker som sades. Jo, det kom fram. Men faktum, den intervjun som gjordes i Aftonbladet, den var väldigt korrekt. Mm. Informerade hela bakgrunden och tankarna kring det här. Det var väl det som kom efter som blev då med JO-anmälan och lite utav varje. Så det var problemet. Men inte själva den intervjun. Mm. Så den var du nöjd med egentligen? Den kände jag var väldigt riktig och återgav det som jag hade talat om och presenterat. Den slutade ju bland annat med den här informationen. Det bästa som kan hända dig, det är Jesus. Mm. Det är sant. Mm. Så det tyckte jag ju kändes väldigt bra att få komma ut till svenska folket med det. Och vad tänkte du när de här reaktionerna kom sen? Alltså de här argsinta reaktionerna? Ja, jag tog väl ganska lugnt på det. Det tredje stormen vi har i företaget kring massmedial uppmärksamhet. Det första var ju när vi hade anställt förebedjare. Ja. Och så var det ytterligare då något, och så det här tredje. Mm. Så jag kände det här lämnade över. Det var många som skrev massa mejl. Och en han sa att jag kommer aldrig gå och trycka på de här i fortsättningen. Nu får du ta ansvaret om jag dör i en trafikolycka. Ja, och så, ja, det är inte att skratta åt, ursäkta. Men lite bizarra reaktioner får man väl kalla det för i alla fall. Jo, det blev en lång skriftväxling med den här killen och det slutade med att han var väldigt positiv från att vara väldigt negativ. Så jag kände att jag tog det med, för jag vet varför jag har gjort det här. Jag var utomlands just när det här hände, alltså när mediegrejen hände. Men jag tänkte, alltså, Sverige är så speciellt. Va? Mm. Vi är ju så jättesekulariserade på ett sätt. Och samtidigt så tror jag att Gud använder ju såna här saker för att vi ska börja tala om Jesus igen. Så är det, och jag är väldigt Jesusfokuserad. Jag känner det oerhört angeläget. I allt jag håller på med känner jag att Jesus ska vara med. Mm. En av mina nära släktingar sa, men Janne, du kan inte dra med Jesus i affärerna. Då sa jag,
om inte Jesus var med i mina affärer, då ville inte jag göra några affärer. Nej, nej. Vi ska gå tillbaka till det lite grann. Så att du har då börjat ett företag för 18-20 år sedan. 22 år sedan. Ja. Och du har idag anställda... 18 stycken. Och omsättningen är ungefär... 28 miljoner. Ja, det är inte dåligt det. När du började då, vad tänkte du? Alltså, du bor i en bygd där det finns mycket företagsamhet. Tänkte du, jag ska sätta igång någonting? Eller hade du något mer? Som... Nej, alltså, jag hade ju hållit på och hjälpt människor och företag som hade problem under 6 års tid. Ja. Och i det så kom jag i kontakt med företag som sen blev embryot till det som vi idag jobbar med, Prisma Teknik. Mm. Men det var 7 mycket, mycket svåra år. Jag brukar säga omvänt från Josef. Han hade 7 feta år och sen fick han 7 magra. Mm. Men jag hade oerhört svårt i 7 år. Ja. Och när det gick mot sitt slut... Var det svårt att få företaget att fungera? Ja, eller? Ja. Vi hade alltså jättejobbigt. Vi hade konkurrens, vi hade lånat mycket pengar, skuldsatta och hade jättetufft. Tog du över företaget eller startade du? Jag startade från början. Du startade från början. Mm. Så när vi kom fram till 94, då fanns det ingen utväg. Jag hade ju jobbat som revisor bakåt i tiden. Mm. Du vet väl vad beteckningen på en revisor är? Nej, får jag höra. En kille som egentligen velat bli begravningsentreprenör men har saknat tillräcklig charm. Och det jobbade jag med ett antal år. Och med den bakgrunden så visste jag att det fanns egentligen ingen utväg för företaget. Mm. Men utav tillfälligheter som inte är tillfälligt utan Guds ledning så kom en man i min väg. Som erbjöd sig att be för företaget. Och det blev en total vändning. Och då, jag menar, du är kristen sedan barnsben eller? Ja. Ja. Och de som arbetat med din familj och så vidare tror på Jesus. Ja. Och då startade detta företaget. Så det är ju självklart att ni ber. Det gör man ju alltid för absolut. Det arbete man står i. Men då kommer alltså någon och säger, men jag vill ägna mig helt åt det här. Mm. Vad tänkte du då? Alltså det var ju nytt för mig också. Mm. Jag menar, som du säger, jag har ju bett och familjen ber. Men det här var ju en ny invinkling i det hela. Mm. Och den här mannen i frågan hade faktiskt jobbat tidigare som förebedjare för företag under 3 års tid. Mm. Och det slutade med konkurs. Så det var ju ingen särskilt gynnsam utveckling i förbönstjänsten. Nej, men ändå så sitter han då och erbjuder sig, fast han hade lovat både sig själv och sin hustru och Gud att aldrig gå in i en sån uppgift igen. Mm. Så erbjöd han det. Och där kom alltså total vändning. Mirakel efter mirakel hände. Han kan ju inte be istället för dig utan han måste ju be med dig. Ja. Så ni fortsatte ju be såklart. Ja, så och detta är ju styrkan i förbönen. För jag tror en del tror att fixar man en förbön så slipper man hålla på med det där själv. Och det går ju inte. Nej, utan man måste ju givetvis vara i relation med Herren och lyssna in. Mm. Men jag känner på något vis att idag har vi ju då lågkonjunktur. Och därav så har vi ökat upp. Så idag har vi 3 förebedjare som jobbar på deltid. Och det är just för att vi ska kunna få hjälp till att förstå Guds vilja. Det är ju inte att de kommer och säger, nu ska du göra så eller så. Nej, nej. Det, utan de ber. Det är bra. Och så får jag då genom att jag ber lättare att kunna lyssna in Guds röst. Och det är det som är deras uppgift. Och be för personalen, för vår situation, att vi får vara i Guds vilja. Det är det viktiga med förbönen. Jag tror det här är väldigt bra det du säger. Därför att det blir lätt så att kanske förebedjare tar sig lite för stort utrymme. Utan de ska ha den funktionen som du säger. Och då är det så underbart skönt att arbeta tillsammans med dem. Och det gäller ju den profetiska tjänsten också. Det är ändå du till sist som måste avgöra inför Herren om du ska gå på det här ordet eller inte gå på det. Jag hörde dig på radion en gång. Det var något program, jag vet inte exakt vad det hette, men jag var fascinerad när jag var på väg hem från jobbet och lyssnade. Så körde jag in i garaget och satt jag i garaget och lyssnade. För det var så väldigt bra. Men hon som intervjuade dig då visste ju inte vad hon skulle säga. Alltså, hon hade hört det här förut. Det var ju fullständigt nytt för henne. Har du märkt att människor tycker att det här är lite konstigt eller lite spökligt eller lite oschysst? Hon frågade den frågan. Är inte detta oschysst jämfört med dina konkurrenter att du har förebedjare? Ja, jag vet väl. Jag sa ungefär så att alla har ju möjlighet att be. Mm. Den förmånen har ju varje människa. Mm. Så vi är inte favoriserade utan tycker kanske att det vore naturligt att alla använder denna fantastiska möjlighet som bön och förbön innebär. Mm. Jag tror hon ställer frågan också, är det inte väldigt själviskt egentligen att ni bara ska be att ni ska få massa pengar? Vad svarar du då? Ja, vi ber för våra konkurrenter också. Mm. Vi känner det att det finns utrymme för allihop. Och vi vill vara raka och schyssta och göra det vi kan. Och så vet vi att det finns utrymme för allihop.
de övriga också. Jag tror det är väldigt bra det du säger, just det att det finns ett utrymme. Mm. Därför att det är ju så i Guds hjärta, det finns ju ingen begränsning. Nej. Han vill låta sitt regn falla över både ond och god, står det. Mm. Så att det är ju inte en liten kaka så där vi ska försöka, ska vi säga, kapa åt oss det. Nej. Mesta. Vi sitter inte i en livbåt där det stora fartyget har sjunkit och så sitter vi 18 stycken och ska dela på en chokladkaka för att överleva. Utan det finns enorma tillgångar i Guds hjärta för oss. Han är obegränsad. Han är det. Ja. Och hur har du upplevt det när det gäller företaget? För att det kom en vändning, sa du, och sen vad var det som började hända sen? Ja, vi fick ju se att från det året så har vi inte haft ett förlustår. Och gick ju några år så kände jag, Herre, du har räddat mig ur en omöjlig situation. Mm. Jag hade hus och hem och allt pantsatt, men den har räddat mig. Så jag, nu vill jag att du tar över detta företaget. Mm. Så vill jag vara förvaltare åt dig. Mm. Och därför så känns det fantastiskt att få arbeta med det. Var det ett specifikt beslut du fattade där? Ja. Alltså, kände du att det gick över, alltså, in i någonting annat? Ja. Ja, det är väldigt, överlåtelsen, ja, alltså. Ja. Det var konkret så. Mm. Och i praktiken, jag menar, Gud har inget personnummer så vi kunde inte hålla honom som ägare hos Patentverket. Nej. Men jag flyttade över det till moderföretaget. Och det var alltså den här konkreta förändringen då där jag sa till min familj och de som stod runt om, nu är detta Guds företag. Mm. Jag får förvalta det som ansvarig vd, men det är han som äger och vi får vara med och satsa de resurserna som vi har. Har du några exempel på vad som har hänt sen? Alltså det här, det började växa och sen har du haft tillväxt varje år, sa du, vilket ju är ovanligt, inte minst de här tiderna. Vad har du, på vilket sätt har du vuxit? Vad är det, har du fått mer orders eller vad är det som har hänt? Ja, det är alltså konkret nya kunder. Förra månaden fick vi till exempel en order till Israel för 1,1 miljoner. Ja. Det är en stor glädje att få vara med och leverera till Israel. Ja, det är det. Vi jobbar på 17 länder med den här produkten. Vi har ytterligare två produkter i företaget. Talar vi om Herr Gorman nu? Eller? Ja, ja, precis. Det är huvudprodukten. Mm. Och därför så känner vi att det här är en fantastisk möjlighet. Vi jobbar ju exempelvis med Colombia där vi har våra evangelister. Mm. Plus nu ytterligare 12 stycken som jobbar med fotboll. Ska vi backa lite så här? Ja. För nu sa du något väldigt dramatiskt här. Alltså har ert företag 12 evangelister i Colombia? 18 evangelister plus 12 som jobbar med fotboll. Alltså det är två evangelister och en fotbollstränare i varje grupp. Så det är alltså 12 personer i den fyra grupper som har lyckats rycka bort 400 ungdomar ifrån kriminalitet. Ifrån 10 års ålder upp till 18. Vi erbjuder dem att de slipper och bara hålla på med droger och kriminalitet. Och så får de träna fotboll. Och det tycker de är väldigt kul. Hur kom du in i detta? Jag menar, hur kommer en företagare in i såna här saker? Ja, det är min vän Börje som jobbar med Ankarstiftelsen. Och de är aktiva där borta och har kontakter både när det gäller Amazonas att bygga skolor och bara brunnar. Ja. Och också med detta med evangelisation i fängelserna. Så därför vi har 31 personer, för det är en flicka som också hjälper till att starta företag där borta till de här när de kommer ut från fängelset. Och ditt företag stöttar detta? Ja, vi underhåller de här människorna. Och det går bra, alltså även, nu talar vi revisorer och skattemyndigheter och så vidare, har de synpunkter? Nej, alltså det är så att moderföretaget har inskrivet i sin bolagsordning att vi ska evangelisera. Mm. Så där finns klart att vi har den uppgiften. Så det är ingen liksom som sker lite vid sidan om, utan det är huvuduppgiften för moderföretaget. Det är ju helt fantastiskt, tycker jag. Så faktum är att under förra året fick vi be för över 7000 människor i fängelserna runt om i Colombia. Och då har du varit med och finansierat, du har varit med och sänt ut folk, du är, kanske åker själv också. Jag har varit ute och hälsat på, ja. Men jag vill också säga att vår personal känner det här oerhört motiverat. Så vi är ett team som tillsammans jobbar för det här. Så jag brukar säga, när du sitter och löder din lilla anslutning här eller sitter och skruvar i, då ska du veta att en dag så kommer det fram en colombian och säger tack för att du gjorde det här, för då fick jag möta Jesus. Ja, amen. Så att vi är ett team som tillsammans jobbar för det här. Över 7000. Ja. Det är helt fantastiskt. Mm. Alltså, det är klart att jag kan tänka mig att sekulariserade svenskar eller journalister som får höra på det här, att de går i taket eller inte förstår. Har du fått negativa reaktioner på detta? Nej, jag måste säga, vi har haft över 3000 människor som har besökt på vårt företag. Jag går runt med och berättar. Senast i lördag hade 70 stycken som jag gick runt med och berättade om vad Jesus gör. Som alltså kommer till företaget? Kommer till företaget, ja. Olika grupper. Hur kommer det sig att de gör det? Eller hur? Det är mun-till-mun-metoden. Ja. Det har jag aldrig annonserat. Utan det,
Det har varit 20 företagsgrupper ifrån Småland som har varit och hälsat på. I torsdags hade jag en grupp ifrån second hand upp i Karlskoga. Så att det är hela tiden nya människor som kommer. Ökade detta efter Aftonbladets... Ja, det har det gjort. Men det har funnits igång hela tiden. Ja. Församlingsresor, äldste, pastorer, alla möjliga sorter som kommer och hälsar på. Så de kommer och vad är det de vill se då? Ja, jag går och berättar vad Jesus har gjort i vardagen. Mm. Jag brukar säga, om nu Jesus bryr sig om ett vanligt profant företag, hur mycket mer bryr han sig inte om sin församling? Amen. Ja. Så, och det är, företaget är ju en del i Kristi kropp. Absolut. Ja. Men detta är väldigt roligt. Har du exempel på människor som då har åkt hem och satt igång och blivit inspirerade? Och... Jo, jag gläds åt det. Och det är ju egentligen hela anledningen till varför jag håller på. Om möjligt att människor ska förstå hur viktigt det är att Jesus är med i vardagen. Mm. Och att mitt företag kan få vara till tjänst för Guds rike. Mm. Och jag skulle önska att många företagare i det här landet och utanför dess gränser skulle känna, jag vill satsa mitt företag och mina resurser för Guds rike. Det är en välsignelse. Vi gör inte affärer med Gud. Men det är en välsignelse rent känslomässigt. Och det har blivit också ekonomiskt en välsignelse. Mm. Och Gud ställer ju medel till förfogande när man ger det till honom och när man är öppen för honom och när man tjänar honom. Det är ju så. Mm. Det här är väldigt, väldigt roligt att höra. Du måste ju också gått igenom tuffa tider naturligtvis. Du hade tuff tid i början, sa du? De 7 åren var oerhört tuffa i början. Ja. Och innan det så hade jag också en 5-årsperiod där jag inte såg någon utväg. Jag levde 2 år utan lön och levde på lån. Mm. Och så hjälpte jag massa företag som då vändes i och blev en positiv utveckling. Mm. Men Gud var trofast och hjälpte genom det också. Mm. Och jag tror att det var en väldigt, väldigt viktig och nödvändig skola för mig. Mm. Att kunna se andra dimensioner än bara framgång och positiva saker. Ja. För du har också en förståelse för de människorna som har det svårt. Ja, och det är ju många företagare idag som sliter. Mm. Jag träffar ju företagare ofta och alltså mitt intryck är ju att det nästan är det vanligaste att man kämpar som djur för att överleva. Vad vill du säga till sådana företagare? För att det är väldigt lätt tror jag att man tänker på de här stora företagarna. Det finns ett visst antal som det går väldigt bra för. Och man har en viss bild av en stor yttre framgång. Mm. Men de allra flesta företag är kristna företag. De är ju inte där. Så vad skulle du vilja säga till den typen av småföretagare? Jag skulle vilja säga att följ ditt hjärta. Man har ofta, jag brukar säga, det ser ut som om. Ögonen ser någonting och så låter man det styra ens beslut. Mm. Men att följa sitt hjärta, det man innerst inne vet är det som är rätt. Mm. Det skulle jag vilja ge som hälsning till var och en. Mm. Be mycket, mycket mer. Lyssna in Guds röst och så följ ditt hjärta. Amen, amen. Ja. Tror du att det är att girighet eller lyssnar efter pengar eller snabba framgångar lurar för sig kristna företagare idag? Det är precis det som händer, tror jag, väldigt ofta. Att man tänker att jag ska skaffa mig och jag ska ha det här. Jag säger inte att alla, långt därifrån, men det är ändå så att det är den starka drivfjädern. Mm. Och därför så tror jag det är viktigt att säga, Herre, det här är ditt, jag vill förvalta det. Mm. Och då tror jag man kommer i en annan dimension i sitt tänkande. Och jag vill på inget sätt slå mig för bröstet, för att mitt företag fungerar, det beror på Guds nåd 100% och resten är min förtjänst. Ja, det blir inte mycket kvar då. När jag hör dig tala här så tänker jag så här att du är ett exempel på en givare. Alltså Andra Korinthierbrevet 9:8 talar ju om att Gud reser upp givare och att det är det vi ska vara glada givare och att Herren ger tillbaka och den som är en givare. Och jag tror att det har varit en fight kanske de senaste 25 åren i Sverige om just det här, därför att en del missuppfattar och tror att Guds rike handlar om pengar. Andra är rädda för att någon ska ta deras pengar. Och sen så har vi det här som är det tredje, att det är ju så otroligt privilegium att inte ge, utan att vara en givare. Att det hela min existens på något sätt går ut på det här. Jag tror du har kommit in i detta på ett väldigt härligt sätt. Hur upplever du det i vardagen så att säga, att vara den här typen av givare? Ja, det låter kanske för mätet, men jag upplever en oerhörd välsignelse. Det är en glädje att få vara med. Man ser också resultat av arbetet. Att människor kommer till tro.
Det är en fantastisk upplevelse. Och därför så skulle jag unna alla människor få vara med om den glädjen. Jag har ju min lön och vi har det vi behöver långt mer än så i min familj. Mm. Men ändå glädjen av att få ge. Mm. Det är någonting som sagt önskar alla människor få uppleva. Jag tror att vad Guds rike behöver, det är ju en hel, ska vi säga, en hel generation eller en hel armé av sådana som dig. Som alltså är fria ifrån pengar egentligen. Och som har, som du säger, jag har vad jag behöver, men jag kan ställa medel till Guds rikets förfogande. Hur ska vi få fram en generation av företagare som är, ska vi säga, församlingsförankrade och som flödar i det Herren gör i det lokala, men som ändå kan sträckas ut över hela världen? För det är ju faktiskt vad du gör. Ja, igen, det låter förmätet. Jag ser ju det här bara som nåd. Mm. Men jag tror det, att när Jesus griper hjärtat, då är det väldigt svårt att låta bli. Mm. Det är där allting bottnar. Men om man har förstått det försoningsverk han har gjort, förlåtit mina synder och gett mig ett evigt liv, så är det ju andra väldigt lite egentligen. Mm. Så i den dimensionen känner jag, då är det bara en glädje att få vara med. Mm. Jag skulle, ingen som tittar upplever att jag sitter här och skryter och du säger, ja, som du... Nej, men så är det ju absolut inte. Nej, man har inte den känslan. Nej, och jag hoppas ingen ska uppleva det så. Att jag sitter där och försöker och göra mig själv stor. Jag ser bara en fantastiskt stor nåd i det här. Och det är ju också så att det är ett stort behov i församlingarna idag och i Guds rike idag. Därför att vi har många modstulna kristna. Vi har många möjligheter som man säger inte riktigt är finansierade. Det är fight i nästan alla frikyrkosamfund om liksom, hur ska pengarna räcka till och så vidare. Och då kommer en som du och även andra och agerar annorlunda utan att förhäva sig. Och det här ger ju väldigt mycket hopp. Inte bara till företagare utan till småförsamlingar som brottas, pionjärprojekt som inte riktigt får in sina medel och så vidare. Mm. Och det är därför jag menar det här måste ju alltså multipliceras i Sverige, det du står för. Jag tror att hemligheten är att människor just får det här förståndet att det här är en gåva. Och jag tror att Guds rike ska få ett genombrott. Det är att företagen måste satsa sina pengar för Guds rike. Mm. Det är inte möjligt att få det att räcka till med bara offrade medel, utan det måste till att företag vill vara med och satsa. Mm. Jag tror vi har en underbar tid framför oss och jag tycker det är fantastiskt att Herren gav dig den här uppmärksamheten genom Herr Gårman och jag tror faktiskt att många vanliga svenskar tycker detta var lite kul också. Jag tror det. Alltså, jag har hört sådana reaktioner också. Så jag tror att Herren är med dig och Gud välsigne dig och tack för att du ville komma hit. Tack ska du ha. Jag tror du och jag har massor att lära oss av det som vi har hört just nu. Det som Jan Lund har berättat, både det han fick vara med om att kunna tackla faktiskt media och tro Gud att göra någonting positivt av det hela. Men framförallt att vara kristen, ett ljus som lyser där man står. Att inte bli liksom överväldigad och påverkad av mörkret utan snarare lysa, vara trogen sin uppgift och vara kreativ därför att man har gett sitt liv till Jesus Kristus. Så jag skulle verkligen vilja vända mig speciellt till dig som är företagare, men det gäller var och en av oss. Men du som företagare som kanske lever i en komplicerad verklighet med svåra omständigheter, med mycket konkurrens och med svårt att få ekonomin att gå runt. Här har du ett bra exempel på hur det vände. Det vände genom överlåtelse till Jesus. Det vände genom rena motiv och ett rent hjärta. Det vände genom missionsiver och det vände genom förbön. Och i den tid som är just nu så har detta företaget då kunnat vara till så oerhört mycket välsignelse. Fick lite kalabalik runt omkring sig, men det gjorde nog saken bara ännu bättre. Så du företagare, ge inte upp. Stöd din församling, stöd gudfruktiga projekt. Lev för Guds rike. Och Herren kommer verkligen att välsigna dig också ekonomiskt. Och låt oss inte vara rädda när vi förstår det här på rätt sätt. Herrens välsignelser, även ekonomiska välsignelser, är till för spridandet av Guds rike. Det var allt för idag. Hoppas att du njöt av det här programmet. Kom gärna tillbaka och lyssna på oss igen och till dess, Guds välsignelse över dig.